Jag ber om ursäkt om det fortfarande ekar här inne. Och det är fortfarande inte helt som jag har tänkt mig. Så att det inte är den här konstellationen som kommer vara framtidens view. Men vi är i rätt rum och jag har en kamera för en gångs skull, mikrofon och allting. Så att det känns som att vi är på väg tillbaka på banan. Maj är slut. Alltså det här året bara springer iväg. Det är snart gått halva 2018. Vad händer? Men maj är slut. Och jag tänkte helt enkelt göra min maj wrap-up. Jag har faktiskt lyckats läsa lite mer den här månaden än de senaste. Och det känns riktigt bra för mig. För att det känns som att jag de senaste månaderna hade tappat läsningen lite. Det känns det bra att vara tillbaka på banan. Jag har läst 6 böcker den här månaden. Vi kör helt enkelt. Bok nummer 1 är The Name of the Wind av Patrick Rothfuss. Den här boken är ju enorm. Jag tror att det är typ 800 sidor. Och den är inte jätte så här supersnabb att läsa. Så det tog mig ganska länge att läsa ut den här boken. Sen läste jag den också mitt i våran flytt. Men riktigt, riktigt bra bok. Om ni inte vet vad den handlar om så följer vi en karaktär som heter Kvothe. Som är huvudkaraktären. Och vi träffar honom i slutet av sitt liv. Eller när han är ändå vuxen. Och det är då en chronicler. Vad heter det på svenska? Alltså skribent typ. Som hittar honom för han är känd. Eller ökänd för väldigt många saker i sitt liv. För han har gjort väldigt mycket. Han hittar honom då där han är nu. Och driver ett så här in. Vad heter det på svenska? Shit, jag kan inte ens prata mitt eget språk. Han driver i alla fall in. Och ligger liksom lite lågt och försöker att inte vara den här kanske. Så att den här skribenten hittar honom och vill att han ska berätta sin livshistoria. Och det här är ju en trilogi. Sista boken är tyvärr inte publicerad och har tyvärr inget release date. Vi får se när den dyker upp. Men i den här trilogin så kommer vi då få följa hans liv. I den här första boken så får vi då följa med från starten av hans liv fram till typ 20 års ålder ish. Och jag måste säga att jag älskar den här boken. Feelingen jag fick av den här var, om ni gillar Sagan om ringen och har sett filmerna, i första filmen när de är i Bree och träffar, första gången de ser Aragorn, feelingen man får av honom där, när han är så här lite mystisk äventyrare, det är den feelingen jag får av hela den här boken. Jag gillade den här jättemycket. Den fick 5 av 5 stjärnor av mig. Nästa bok jag läste var 333 fantastiska idéer om hur du motiverar personalen av Stefan Ekberg. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Det här är inte en bok som jag har läst för skojs skull. Jag är inte en sån som läser faktaböcker. Alltså, eller så här ledarskapsböcker eller den typen av böcker och tycker att det är speciellt roligt. Men jag håller på att gå en intern utbildning på jobbet och där skulle vi läsa en bok om ledarskap. Därav den här boken. Tyckte väl att den var helt okej. Jag har ändå markerat lite grejer och så som, ja det syns knappt, men jag har markerat lite grejer som jag ändå tror att jag kommer ha nytta av i jobbet. Och som jag ändå hade nytta av på utbildningen. Men det är väl inte den boken jag skulle valt att läsa. Den fick 3 stjärnor av mig. Nästa bok som jag läste är hittills den mest besvikande, största besvikelsen jag har läst i år. Och det är Time Shards av Donna Fredsty och David Fitzgerald. Jag hade jättestora förväntningar på den här boken. Och det gör mig så ledsen att jag inte tyckte om den mer än vad jag gjorde. Den handlar ju om, tänk en apokalyptisk värld. Men på så sätt att istället att allting har dött eller det har kommit virus eller vad som helst. Så har det hänt en grej som de kallade event. Där en del av våran tidslinje, eller våran tidslinje har i princip slagits i bitar och hamnat på olika ställen, hamnat huller om buller och så vidare. Jag tyckte att den hade jättebra potential, men jag relaterade inte karaktärerna. Jag tyckte att det var väldigt oklart vart vi var på väg, alltså under hela storyn, vilket gjorde att man inte riktigt kände för att läsa mer. För att här, efter 100 sidor så förstår jag fortfarande inte vad det är vi vill åstadkomma. För oftast har ju ändå en bok något slags syfte. Och det kändes inte som att det fanns något riktigt syfte vart vi var på väg. Vi gick och vi gick och vi gick, men vart skulle vi? Typ så. Och den var också väldigt skum. Det känns som att den här boken inte riktigt kan bestämma sig vad det är för typ av bok. Vilket jag ändå förstår i konceptet att helt plötsligt så är det en annan tids
linje liksom. Men det var ändå väldigt skumt att den gick från liksom någon slags apokalyptisk dystopi till någon slags fantasy, till någon slags vilda västern grej till någon slags seriemördar kidnappningsdrama tillbaks till någon slags fantasy. Jag vet, det var väldigt skumt. Och jag relaterade inte till någon av karaktärerna. Så att den fick 2 stjärnor av mig. Riktigt besviken på den här. Jag hade så stora förhoppningar, men nej. Not my cup of tea, så att säga. Nästa bok som jag läste var Fredrik Backmans Och varje morgon blir vägen hem längre och längre. Den här boken tyckte jag var jättefin. Den handlar ju om en man och hans barnbarn. När den mannen då håller på att tappa sitt minne i princip. Och man får följa med genom det, genom hans åldrande. Riktigt fin bok, känslosam. Jag tror att den fick 4 stjärnor. Jag är ganska säker på, japp, 4 stjärnor. Rekommenderar den verkligen. Och den är väldigt kort så att den gick väldigt fort att läsa. Vilket också är härligt. Efter det så läste jag Generalen av Christer Björkman. Det här är Christers självbiografi. Om ni inte vet vem han är, så är det han som arrangerar Melodifestivalen och Eurovision Song Contest. Eller i alla fall mycket. Han har varit med de senaste åren och gjort Eurovision. Men framförallt Mello. Jag tyckte att den här var riktigt bra. Alltså jag älskar Melodifestivalen. Så först fick man veta väldigt mycket om hans liv som jag inte hade en aning om. Och sen får man veta väldigt mycket så här bakom kulisserna info om Mello. Vilket jag tyckte var riktigt roligt. Så jag tyckte om den här. Jag tror att den också fick 4 stjärnor av mig. Yes! 4 av 5 stjärnor. Och den sista boken jag läste den här månaden var The Wicked Deep av Shea Earnshaw. Och alltså, jag vet inte om ni ser det, när det kommer ni inte göra. Men det här omslaget är så sjukt snyggt. Alltså texten, ja, det kommer inte synas. Men den är så här att om man rör på det ljuset så blir det så här regnbågs. Ja, det är i alla fall sjukt snygg bok. Och den är även jävligt snygg naken alltså. Den här boken, om ni inte har hört talas om den, handlar om en stad som heter Sparrow. Där det är för typ 200 år sedan. Eller 2000 år sedan. Century blir århundrade. Årtusende. Jättelänge sedan. Fanns 3 systrar som blev anklagade för att vara häxor. Och som dränktes i hamnen. Och den här boken handlar helt enkelt om att de systrarna har varje sommar sedan dess kommit tillbaka. Liksom, vad säger man, tagit över en kropp, en varsin kropp av en kvinna i byn och dränkt män helt enkelt under 3 veckors period varje sommar. Och den här handlar helt enkelt om en tjej och en kille i den här staden under den här perioden då de här systrarna kommer tillbaka och tar ut sin hämnd. Och så får man ju följa med då när man försöker lista ut vilka de är och hur man ska stoppa det här helt enkelt. Tyckte att den här var riktigt bra. Jag fick lite så här vibbar av, vad heter den? The Scorpio Races av Maggie Stiefvater, om ni har läst den. Jag gillar så här mystiska stads, alltså när det är en by eller ort som har en så här konstig historia. Jag tycker att det är mysigt på något vis. Så att jag gillade den här verkligen. Den fick också 4 av 5 stjärnor. Så där har ni de 6 böckerna som jag har läst den här månaden. Som sagt, jag är faktiskt nöjd med det här. Det känns som att jag är på gång igen. Så det känns riktigt, riktigt kul. Har ni läst någon av dem? Vad tyckte ni? Kommentera jättegärna där nere. Annars får ni ha det så bra. Så ses vi när vi ses.